Säg jag älskar dig.พูดเด็ก Säg jag älskar dig. Säg jag Jag älskar dig. jag älskar dig. Gud. Jag älskar dig. กูไอ้เล่นชิคกี้พาย Jag älskar dig. Jag älskar dig. Skål. Hä? Skål. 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 Skål แก้ว Skål. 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 Skotska skål. Sverige är bäst. Sverige är bäst. Säg det till. Sverige är bäst. Sverige är bäst. Okej. Svenska Svenska tjejer tjejer är är bäst. bäst. Yes, good. Ja. Skål. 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 Okej. Vacker. Visst ämne, visst. Vacker. แล้วหน้า Vacker. แล้ว Hej då. Säg hej då. เปิดละ Hej då, säger du. Good, you're very good.